5, 4, 3, 2, 1. Kör! Vänster 5, nippe 4 plus till höger 5, nippe 3 över krön, feldoserad. Vänster 5 över krön till höger 3 plus 120. Slow, kort höger 5 över lyft, nyper 4 i vänster 5, 50. Krön 100, vänster 5 minus halvlång, nyper kort 4, 60. Höger 2, 100. Höger 6 över stort krön, 100. Höger 6 över krön, 60. Kort vänster 2 över krön, håll in. Till höger 2, öppnar, 120. Höger 3 minus över krön, 100. Höger 6 lång över grupp, öppnar över lyft, 180. Vänster 6 över lyft, nyper 4, halvlång 40. Höger 6 över krön, halvlång, nyper 4 plus. Öppnar och nyper till vänster 5 plus, 120. Line, vänster 4 plus över krön, 200 över krön. Höger 6, nyper 5 plus över lyft, extra lång. Nyper något, till kort vänster 5 över lyft, 100. Vänster 6 över 2 lyft, 50. Kort höger 4 plus, 80. Vänster 5, 80 över sprätt. Höger 5, nyper 3 över krön, 100. Vänster 5, nyper 2 plus över krön, halvlång, 100.
Höger 6 över lyft, nyper 5 över krön, 120. Vänster 6 över krön, åker upp, 150. Höger 6 över krön, 50. Vänster 5 minus över lyft, till höger 5 över lyft, 120. Kort höger 3 plus över krön, till vänster 6 halv lång, nyper 4, 70. Höger 5 minus över krön, 80. Höger 5 över krön, 60, vänster 6, till lyft 120. Litet krön, break 80 över krön, vänster 1 i vägskäl, 150 över krön. Fem, fyra, tre, två, ett, kör! Vänster 6 lång, 180. Höger 6, nyper kort 5 över krön, smalt 50. Vänster 6 lång, nyper 3 över krön, 80. Fyra över lyft, öppnar halvlång, 100. Vänster 6 över lyft, halvlång, nyper 5 plus över lyft, 150. Snabb höger 4 plus, halvlång över krön, 100. Vänster 6, halvlång, nyper 5 över lyft, 80. Höger 5 minus över lyft, 70. Vänster 4 över krön, 100. Höger 5 plus över krön, 120. Easy, kort höger 5 minus över lyft, 150 över sprätt. Vänster 6 extra lång över lyft. Nyper 5, 100. Kort höger 5 över lyft, öppnar lång.
vänster 6,80. Höger 6 över krön, halv lång, nummer 3 plus. Öppnar över krön, 70. Vänster 5, nummer 3 minus över krön, 80. Höger 5 minus över krön, öppnar och kniper. Vänster 5 minus och 70. Håll mitt över stort lyft, 80. Vänster 5 plus, extra lång, nyp något över lyft, 70. Lyft 250. Höger 4 minus, öppnar 6 över grön, 120. Höger 5 minus över lyft, 80. Vänster 4 plus, öppnar halvlång över krön. Till höger 5 minus över krön, öppnar över lyft, 180. Vänster 6 över krön, lång, nyper 4 plus 60. Höger 5 plus över krön, 150. Easy, kort höger 5 minus över lyft, 180. Håll mitt över lyft, till vänster 6 i höger 5. Öppnar över lyft, 50. Vänster 4 över krön, 100. Höger 4 plus över krön, vänster 6, nummer 4 över krön, 100. Bort höger 3 plus över krön, 200. Vänster 5 minus, 50. Till höger 4 plus, 50. Bort vänster 5 över lyft, 60. Vänster 6 över krön, 50. Höger 5, nyper kort, 3 över grön, 70. Höger 6, 80. Line, vänster 4, minus över grön, inside, 120. Grön, break, 70. Tvärhålen höger i vägskäl, 70. Vänster 5, minus 50. Höger 5 över grön, 120. Höger 6 minus över lyft, 150. Vänster 3 plus över grön, håll in, 120. Höger 4 plus, 50. Lyft 150 över grön, höger 1 i vägskäl, 250. Håll höger över grön, 70. Kort vänster 5 över lyft, 80. Vänster 5 minus över lyft, 60. Höger 3 plus, öppnar. Till vänster 4 plus över grön, inside, 120. Vänster 6 till höger 5 plus över lyft, öppnar över lyft. Vänster 6, 200. Höger 6 över krön och gupp, 120. Snabb vänster 4 plus över krön till lyft, 100. Slow höger 3 över krön, nyper, feldoserad, 80. Vänster 5, nyper 3 plus över krön, håll in, 80. Höger 5, 100. Synlig vänster 5 i vägskäl, 70. Höger 6 över 2 krön, kinks, 150. Easy, höger 5 plus över lyft, smalt, i vänster 5, extra lång. Nyper något över lyft, 150 över krön. Höger 5, nyper 4 över krön, 120. Höger
höger 5 plus över krön till kort vänster 4 plus, öppnar extra lång och kniper 40. Krön till sen höger 4 minus halv lång, öppnar över krön 120. Krön 60, vänster 6 över stort lyft, 100, vänster 3 minus vägskäl, 120. Vänster 5, nu går bort 2. I höger 2 plus, 80 över krön. Vänster 6, 100. Höger 6 över stort lyft. Break 80. Vänster 2 i vägskäl. 70. Höger 3, halv lång. 120 över krön. Kort höger 5 minus katt till vänster 4 över lyft, 120. Slow, vänster 3 plus, feldoserad. Höger 5 över krön till vänster 3 minus lång över krön, också feldoserad. Till höger 3, 60 över mål. Fem, fyra, tre, två, ett, kör! Höger 6 över krön, 150. Vänster 4 plus 40. Höger 6 över krön, 120. Vänster 6 över krön, ytter 370. Vänster 3 plus, öppnar över krön, 60. Höger 5, 80. Vänster 6 över lyft, 80. Höger 5, nyper 3 över krön, 150. Höger 3 minus över krön, don't, 100. Höger 6 över lyft, 80. Vänster 5 plus, 40. Håll mitt över stort lyft, 80. Höger 6, lång över krön, slow 30, vänster 3 minus, 50. Vänster 6 över krön, halv lång, öppnar över lyft, 50. Höger 5 över krön, till vänster 5. Höger 5 plus 70, kort höger 5 över krön, i vänster 5, 70. Höger 5 plus över krön, till vänster 4, håll in. Till höger 5, nyper 4 plus, öppnar lång 40. Höger 2 plus över krön, 60. Höger 5 plus, 100 över krön.
Vänster 6.50, håll mitt över lyft 80. Höger 6 över lyft till vänster 6.50. IC höger 60 på kort 5 över lyft 70. Vänster 5.50. Höger 5 plus över lyft till vänster 6 över krön, nippel 2 plus över krön. 60 över lyft, höger 5 lång, nipper 4. Vänster 3 plus halv lång, nipper något, 50 lyft, 150. Varning, höger 6 över lyft, nipper 5 över bro, 40. Vänster 3 plus fel doserad, lång över krön, 40. Höger 5 över krön, nippel 3, 100. Höger 4, halvlång över krön, håll in, 200 över krön. Lyft 70, håll mitt över stort lyft till höger 6. Håll mitt över stort lyft till lyft. Vänster 6 lång, öppnar över lyft, 350 över flera krön. Vänster 6 minus över krön, 120. Höger 6 halv lång, IC nipper 5 i lyft, vänster 6 120. Håll mitt över stort lyft, 150 över kupp. Vänster 6 lång, nipper något över lyft, 70. Höger 5 minus över krön, 50, lyft 200. Håll mitt över krön till vänster 5 plus, extra lång, nipper sen 3 minus i vägskäl. 100. Lyft 200. Höger 6 över krön, nipper 4, lång över krön. Vänster 6 öppnar över lyft 120. IC lyft till vänster 4 plus, öppnar över krön 70. Vänster 5 över krön till höger 2, kinks 200. Vänster 6 över krön, halv lång nipper 3 minus, 60. Höger 6 till vänster 5 plus över krön. Och höger 4 plus över gupp, öppnar och nipper kort 5 över krön, 60. Varning, kort höger 5 minus över lyft, smalt. Till vänster 6 över krön, nipper kort 3 minus, kinks 200. Snabb höger 4 plus över krön, 150. Höger 5 plus över lyft till vänster 6, 150. Vänster 5 minus över lyft, 100. IC, kort höger 5 minus över krön, don't, smalt 80. Vänster 5 över krön, 70. Höger 6 över krön, nipper 4 plus, öppnar över lyft 60. Höger 6 till vänster 6 över krön, nipper 5, 80. Höger 6 över krön, öppnar över lyft i vänster 6, 60. Höger 4 plus, halv lång. Till vänster 5 minus, öppnar line, till vänster 1 i vägskäl. Sextio.
höger 6 över grön 60, vänster 6 över grön 120. Och mitt över stort lyft 100. Och höger över lyft till vänster 5 minus, halvlång över grön 80. Till vänster 5, halvlång över lyft. Höger 5, 70. Håll vänster över krön, 300 över lyft. Bort höger 4, minus över lyft. Till vänster 6 över krön, till mål. Fem, fyra, tre, två, ett, kör! Vänster fem, nippe fyra plus till höger fem, nippe tre över grön, feldoserad. Vänster fem över grön till höger tre plus, 120. Slow, kort höger 5 över lyft, nyper 4, i vänster 5, 50. Grön 100, vänster 5 minus, halvlång, nyper kort 4, 60. Höger 2, 100. Vänster 6 över stort grön, 100. Höger 6 över grön, 60. Kort vänster 2 över grön, håll in. Till höger 2, öppnar 120. Höger 3 minus över grön, 100. Höger 6 lång över grupp, öppnar över lyft, 180. Vänster 6 över lyft, nyper 4, halvlång 40. Höger 6 över grön, halvlång, nyper 4 plus. Öppnar och nyper till vänster 5 plus, 120. Vänster 4 plus över krön, 200 över krön. Höger 6, nyper 5 plus över lyft, extra lång. Nyper något till kort vänster 5 över lyft, 100. Vänster 6 över 2 lyft, 50.
Bort höger 4 plus 80. Vänster 5, 80 över sprätt. Höger 5, nyper 3 över krön, 100. Vänster 5, nyper 2 plus över krön, halv lång, 100. Höger 6 över lyft, nyper 5 över krön, 120. Vänster 6 över krön och gupp, 150. Höger 6 över krön, 50. Vänster 5 minus över lyft, till höger 5 över lyft, 120. Hårt höger 3 plus över krön, till vänster 6 halv lång, nyper 4, 70. Höger 5 minus över krön, 80. Höger 5 över krön, 60, vänster 6, till lyft 120. Litet krön, break 80 över krön, vänster 1 i vägskäl, 150 över krön. Mitt över lyft 60, vänster 4 plus 80. Höger 4 minus, halv lång 120. Vänster 6 över lyft, 120. Bort vänster 5 över krön, i höger 4 plus 50. Tvärhålhåll vänster i vägskäl. Höger 6 över krön, nyper 3 plus 80. Vänster 6, 70. Vänster 3 plus över krön, 60. Höger 6 till lyft, 70. Höger 5 över lyft. Vänster 4 plus, till höger 5 minus 200. Bort vänster 3 plus över krön, 80. Höger 4 över krön, 70. Bort vänster 4 över krön, 80. Höger 4 över krön, 70 över krön. Till vänster 5 minus och höger 6, 40. Höger 6 och vänster 6 över grupp, nyper kort 4 plus över krön, 150. Kort vänster 5 över krön, 70, höger 4, öppnat 6, lång över krön.
180 över sprätt. Lyft till vänster 60 för 5 minus över grön. Till höger 6 över sprätt, ni blir 4 plus 80. Easy, vänster 5 minus över grupp och krön 120. Vänster 6 över lyft, halv lång, nipper 4 plus över grön, 250. Lyft, omgående höger 6, easy, nipper 5 minus över lyft, halv lång, 80. Höger 5 till vänster 4 plus. Öppnar och nyper över krön 50. Höger 5, nyper 2 plus över krön, 70. Krön till vänster 3, halvblom 60. Krön 80. Höger 6 över lyft till vänster 6, extra lång. Varning, nyper kort 5 över lyft, 60. Höger 6 över krön, nyper 5, extra lång över lyft, 150. Kort vänster 4 plus över krön, sten ytter, 120. Vänster 5 över krön, 100. Höger 4 över krön, 60. Vänster 5 plus över lyft, 100. Höger 5, lång över 2, grön. Till vänster 6, lång, ryper snabb 4 plus över grön, 150. Varning, gupp omgående höger 5, minus över lyft vid lucka 60. Håll mitt över stort lyft, 80. Vänster 6 över krön, halv lång, nivå 4 plus, över litet lyft, 80.
3, nyper över krön. Öppnar 6, lång 70. Kort vänster 5, minus över krön. Smalt 200. Höger 6, lång över mål. Fem, fyra, tre, två, ett. Kör! Vänster fem, halvlång 80. Höger fem, 200 över grön. Brake line, kort vänster 2 i vägskäl, Kings 300. Höger 6, slipper 4, halvlång 100. Och höger över krön till vänster 5 plus, höger 6 över krön. Brake 100, och någon höger i vägskäl, 120. Plus halvlång 50. Höger 6 öppnar över lyft 120. Vänster 6 över lyft till höger 6. Slow vänster 6 halvlång över 3 minus. Varning smal bro 40. Vänster 3 60. Höger 5 över 3 minus halvlång 100 över krön. Vänster 5 öppnar extra lång över lyft, 80. Höger 4 till vänster 4 minus, 80. Höger 5 över krön.
3 minus och vänster 3 minus halv lång 50. Höger 6 till vänster 5 80. Höger 5 minus till vänster 6. Håll mitt över lyft okej till vänster 5. Lyft till höger 5 lång. Nipper 4 minus 70. Höger 5 över krön. Nipper 4 minus 100. Vänster 6 lång över litet lyft. Nipper 4 halv lång 200. Vänster 5 minus nyper 80. Vänster 5 minus slå höger 4 nyper kort 2 i bärskäl. Jolt i vänster 3 200. Vänster 6 till höger 6. Håll mitt över stort lyft 150. Håll mitt över lyft 70, varning kort vänster 4 plus över grön sten ytter 150, osynlig tvärvånen höger i vägskäl 100. Tvärvånen vänster i vägskäl 80. Vänster 6 60. Höger 6 över lyft, lång, nipper 5 inside. Vänster 6 till höger 6 över grön. Vänster 5 minus till höger 5 över grön, extra lång. IC nipper i lyft, smalt, 180. Line, kort vänster 4 minus vägskäl, 120. Håll mitt över lyft 60, höger 3 plus, 180 över grön. Vänster 5, nipper 4 lång till lyft 80. Höger 5, öppnar över grön 60. Slow kort höger 3, till vänster 1 i vägskäl, 200. Vänster 6 över krön till höger 6, 300. Höger 4 plus halv lång 120. Slow vänster 4 nyper 40, tvärvån och höger vägskäl 80. Vänster 6, 120, kort vänster 4 plus över grön, lucka. Höger 5 minus, 140 över grön, break, honom höger i vägskäl, 100. Öppen honom vänster genom två vägskäl, 150. Vänster 2 i vägskäl i höger 340. Höger 1 i vägskäl 100. Höger 1 i vägskäl trångt 120. Öppen vänster 1 minus vägskäl 60. Höger 6 60. Vänster 4 plus 80. Vänster över krön till höger 4 plus katt. Twist 100 över krön. Kort vänster 4, smalt kings 140. Kort höger 4, 150 över krön. Kort höger 3 över krön, trångt, kings 200. Höger
6 över krön, halvlång nipper 4 katt och clean 70. Vänster 2 plus öppnar lång. Nipper 2 förbi bärskäl 40. Höger 4 till vänster 6, lång över krön. Nipper 3, don't. Höger 5, 120. Vänster 5 plus i höger 6. Varning, vänster 4 lång. Nyper över mål och det är smalt till höger 5. Fem, fyra, tre, två, ett, kör! Höger fyra minus, Kings 130. Bort höger fyra över grön, 50. Vänster fyra halvlång, 120. Tvär honom vänster vägskäl, 60. Höger sex, 200. Vänster över krön till höger 6, 250. Höger 5 lång, nyper sen H0 i vägskäl, 40. Vänster 6, 60. Höger 6, nyper något, 60. Vänster 6, halvlång 100, line, kort vänster 4 plus don't, smalt 150. Vänster 5 plus över grön, 150. Vänster 6 till easy, höger 6, nyper 4, smalt 150. Vänster 6 inside, 60, easy, höger 6, nyper 3 plus 120. Vänster 6, nyper 4 plus inside, 300. Break, osynlig höger 1 i vägskäl, 60. Vänster 1 i vägskäl, 250. Vänster 5, katt i höger 4, minus över krön, lång 100. Lyft 150. Vänster 6 över stort lyft 200. Höger 5 plus över lyft, katt i vänster 6 300 över lyft. Vänster 3 plus 60. Höger 5 plus 120. Höger 4 lång 50. Vänster 4 halvlång 80. Höger 6 halvlång nyper till kort vänster 5 katt. Höger 5 halvlång nyper 3 minus i vägskäl, öppnar lång 30. Höger 4 plus 2 gånger 80. Höger 5, nyper 4, till vänster 6, halvlång, nyper 5. Höger 5, till vänster 5, över mål, nyper 4.
5, 4, 3, 2, 1. Kör! Vänster 6, 70, höger 4, halvlång nyper. Vänster 6 till höger 5, minus 120. Bort vänster 5 till höger 2 plus halvlånga 80. Vänster 3 30. Hornhåll höger plus 50. Höger 2 60.